Glimt Sports Rally Special presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Boxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Boxnäs. Viking Bärningstjänst, Skogals Folkets Hus, LJ Trim, Karlstad Plåt och Lack, Ramirent och Autoexperten. Ja, då känner jag hjärtligt välkomna till våran rallyspecial 2017 här på Toyota Motortrend Voxnäs. Så vi har fått vår första gäst för dagen här, Glenn Olsson, VD Svenska Rallyt, VM-rallyt. Det är någon vecka kvar här. Tiden blir kortare och kortare fram och du får mer och mer att göra. Ja, det drar ihop sig nu. Det är full fart på alla fronter. Så att, ja, vi håller tummen att det blir ett bra rally i år. Ja, hur känns det nu då? Ja, men det känns väl ganska bra. Det är ju alltid så att den här tiden så är det ett ganska pressat läge. Det, allt ska vara klart den här tiden och det är det aldrig, utan det spring hit och dit. Och, ja. Så att vi jobbar på. Det är bara att kämpa på. Mm, vi tittar förra årets rally. Du fick ställa in den historiska delen. Hur känns det nu när vi är så här nära? Hur känns det med väglag och så? Alltså, per idag så har vi ju bra förhållande i skogarna. Det är ju mycket is på vägarna och det är klart vi kanske skulle kunna önska att det var lite mer snö på skogen, men att det ser fortfarande väldigt, väldigt bra ut och prognosen nu visar både lite kyla och lite plusgrader, så att det är fortfarande oklart exakt hur det kommer bli, men att som det ser ut idag så ser det väldigt bra ut. Mm. Det är ju så sedan förra rallyt, det har ju varit mycket, ni fick ju treårsavtal då här, och hur har det sett ut under året nu när du har jobbat fram det här nya rallyt? Vi hade ju ganska mycket att förändra med oss i nya avtalet också då. Vi var tvungna att hitta ett nytt upplägg med mer snösäker bana, så det har vi fått jobba med och gjort om banläggningen, och också då drar det med sig massa grejer att för att kunna flytta längre norrut så måste vi garantera ett boende, kunna hitta finansiering, så klart vi har gjort om hela upplägget och, men vi har lyckats med det. Vi har gjort avtal med alla anläggningar, boendeanläggningar, och vi har fyllt dem nu, så det Torsby, Sunne och Hagfors är knökfulla, och även här i Karlstad börjar det fylla på ganska bra, så att vi lyckas med det, och vi har fått med oss de kommuner vi behöver med oss för förändringen, så att nu är det ju, vi hittar nya banan, hittar nya sträckor, vi har förändrat snösäkerheten ganska rejält, vi har tagit bort de sträckor vi känt oss minst trygg med och fått in nya som är betydligt mer trygga, så att uppläggsmässigt också med nya serviceplatsen i Torsby tycker jag vi har tagit ett jättestort steg i rätt riktning för att få ett mer kompakt rally och få en serviceplats som lever igen. Finalen som vi har jobbat för länge, det är ju att få till det här som inte har hänt i VM än, men sista avgörande sträcka som går live i TV med prisutdelning i samma TV-sändning, det är ju det som är pricken i vit. Så det ska bli riktigt, riktigt kul att se hur det här kan se ut på riktigt sen när vi närmar oss. Det kommer att bli fantastiskt intressant att just gå i mål och komma på målrampen på samtidigt. Mm. För hela rallyvärlden, det är ja. Ju nytt. Det är ni först med. Ja, så är det. Det ska bli kul, och det är, redan nu så är det ju flera som det har blivit redan innan vi har gjort det, så har det blivit en diskussion internt i VM om att det här är den nya standarden lite grann, och både Tyskland och Polen planerar för att göra exakt likadant nu redan i år, så att det går i den riktningen. Mm. Under hösten här så försvann ju Volkswagen också då, som var det stora märket här. Vad tänkte du där? Det är klart att det rörde om i hela grytan för alla inblandade, och ingen visste ju riktigt vart det skulle ta vägen. Nu har det ju landat igen, och vi ser ju nu att det är Mikkelsen som ligger och släpar och inte har hamnat i bilen, men annars så visste vi ju att de här kom ut och start i någon form, och det gjorde de ju, så att totalt sett för rally-VMs skull, med att dels att alla kommer med nya bilar, men också att de hamnar i olika bilar mot vad de gjort tidigare, gör ju att allt är öppet. Man vet inte vem som ska stå på pallen, man vet inte vem som är först kommer stå högst på pallen heller. Så att för dramat för publiken och för TV-publiken är det ju bättre än på många, många, många år. Alltså. Och Scheer där förlorar också sin styrning då, men hamnar ju en Ford där då, M-Sport då, och Toyota med tre nya bilar. Det händer lite, vad säger du där, bror? Nej, och så är det öppet som Glenn säger, det har nog inte varit på väldigt, väldigt många år. Och för rallysporten tror jag det är jättebra, så är det spännande.
nya bilar. Toyota kom in. De blir ju tvåa i Monte nu. Däremot tror jag att svenska rallyt här kommer att bli första. Vi får se verkligen vad bilarna går för. För Monte som vi vet är ja, dåligt grepp och man vet inte om man ska åka på det eller däcket. Man får inte fäste för de här bilarna. Men här kommer vi få se vad de riktigt går för. Och det kommer att bli väldigt bra. Och kan vi ta nya Toyotan som exempel då. Det är alltså drygt 380 hästar går de ut med själva då. Det säger väl 400. Och mot 300 förut och annan aerodynamik på den. Andra diffar. Så bilen kommer att bli fantastisk. Det kommer att gå jättefort ut i skogarna. Det var någon som förklarade enkelt för mig att det kommer gå fortare. Men det kommer vara säkrare. Alltså det är ju också byggt för att det ska bli en bättre kontroll på bilen givetvis med de här nya vingarna med downforce och allting och också aktiva diffarna för att få bättre grepp i alltihopa. Så det är klart att man vill ju inte äventyra säkerheten i den här utvecklingen. Man vill ju också ge mer hästkrafter men också se till att förarna har bättre kontroll på bilen. Så att det har varit hela målsättningen med det nya reglementet. Mm. Tävlingen här då, var det öppet? Så öppet har det inte varit förut? Nej, det tycker jag och just det som hände i Monte som bror säger, alltså när man pratar med teamen själva så säger de att ja, vi ska ta oss igenom Monte men det ska bli spännande att komma till Sverige och se vad det är på riktigt hur det fungerar. Så att det är så teamen själva har en inställning att, och nu testar de för fullt. De förbereder sig nu och vi har dialog med dem stort sett varje dag om hur testläget går och att de förbereder sig för det här. Så att, jag tror att det är många som är taggade för att komma till Sverige här nu och visa vad man går för. Mm. Du var ju inne lite grann på det här att ni har flyttat lite sträckor. Nu blir ju inte serviceplatsen här i Vänerhamn utan nu kommer den att hamna på Torsby flygplats. Det kommer bli kittet här och det behövs att komma upp lite grann i Värmland för att det ska, jag tänker på vägar och så. Ja, alltså vi har ju varit i Hagfors i många år med serviceplatsen så att man jämför med upplägg mot det så är det väl ett liknande upplägg egentligen där vi fortfarande har Karlstad som bas med boende och våra två superspecialer och öppningsceremonin och själva invigningen. Så att det är ju det är väl så det ser ut. Alltså ska vi nå de här sträckorna ligger lite längre norr så måste vi ha en serviceplats som ligger nära för att det är också så att teamen drar med sig en stor radda utrustning och största teamen de har ju runt en 13 semi-trailers med sig och då vill de också använda serviceplatsen att man kan använda den på mitt på dagen. När vi hade service i Karlstad så var det ju omöjligt egentligen. Då kunde man inte gå ner mitt på dagen utan då fick vi ha en remote service eller en zon som där man fick göra vissa delar på bilarna. Så att det är det här konceptet som vi bygger nu som de vill ha och enda nackdelen vi har egentligen i vår region är att vi har alldeles för dåligt boende i den delen där vi har snön och där vi har förutsättningar för att bygga serviceplats. Så att det är vår nackdel. Vi har inte en helt optimal uppsättning runt omkring oss för att göra det här fullt ut men att vi har gjort det bästa vi kan och än så länge så är ju teamen nöjda med det de har fått av oss så att nu är vi bara hoppas att vi kan få göra en bra tävling också att allt fungerar. Mm. Och om vi tittar ut i skogen då, vi pratade ju på detta förra året när vi satt och pratade, det är ju lite arenasport det här, har du några mer nyheter? Du har väl lite nya sträckor också? Alltså, de nya sträckorna är fantastiskt tycker jag att ni har fått ihop. Ja, som jag ser det så är det egentligen 10-15 mil nya SS. Ja, att man räknar 10 helt nya mil kan man säga. Och precis, de andra är ju de som går bakvägen och som rallyförare så blir det inte detsamma att åka andra hållet. Nej, precis. Och det är ju också var någonting som var i våran kravspel att vi skulle förändra oss markant i antal nya SS-kilometer och det, om man räknar exakt så som WRC och FIA räknar och så räknar de ju jämfört med tidigare år och det ligger vi faktiskt över 50% då, för att vissa sträckor vi vänt och gått baklänges på och allt det där. Men sen har vi ju två helt nya. Hofinskog har vi ju aldrig någonsin haft i VM och Knon som den heter, hela den sträckan har aldrig gått i VM heller. Delar gått i VM men att... Ni jobbar ju runt sträckorna för att det ska vara lätt att komma nära då. Ja, det är ju... Sen är det också så att vi det måste ligga i ett flöde med varandra för att vi kan inte... Vi har också varit jagade av att man ska ha en ratio där det får inte vara för mycket transport i en tävling utan det ska vara ganska kompakt och då måste sträckan ligga i en bra följd varje dag så att det inte blir för långa transporter. Så att hela mixen av det här är extremt komplicerat. Vår banchef Johan Magnusson han gör så många versioner av den här banan innan det här är klart så att alla i vår organisation är mer eller mindre gråhåriga efter den här processen innan det är klart. Så att det är så komplext när de kommer och ställer en fråga varför kan ni inte köra den sträckan så... Det
det handlar om kanske någon kilometer hit och dit. Man måste ha en viss kilometer varje dag och man måste ha en viss ratio. Och det, nu har de mjukat upp den ratioregeln i och för sig, men att det ska vara tankningar, alltså att bilarna ska kunna tankas nog många gånger per dag och allt det där. Så det är en otroligt svår ekvation att få ihop den här banan, och det är inte många i världen som klarar att hantera det på samma sätt som Johan gör. Det såg vi i vintras bland annat när vi fick göra om hela banan på kort tid, så lyckas han få ihop det ändå liksom. Så att vi gör det vi kan för att få ihop det, och den banan vi har i år tycker jag är det bästa jag har sett på många många år. Jag vet du kommer från ett funktionärsmöte här nu, och hela motorvärmen ställer upp i ryggen på dig i det här läget. Ja, det är, vi har en fantastisk organisation, och det såg vi senast i vintras hur snabb och extremt flexibel egentligen våran stora organisation kan vara i det läget vi var i. Så att nej, men nu är vi taggade och vill visa att vi kan med de här nya säckarna liksom höja nivån på alltihopa och få till ett riktigt bra rally. Collins Crest och de här, det är ju klona lite grann när det gäller publik här. Det blir ju gryte lite grann. Det är ju som att sätta det i Löfbergs arena lite grann, bara att det är bilar istället då. Ja, Collins är ju en arena vi fortsätter utveckla, och det vi har ju också i år, då har vi ju lite nya arena. Vi har ju en ny partner i form av Swecon som vi har byggt en arena med uppe i Torsby, som ligger i direkt anslutning till serviceplatsen där uppe. Så att vi har ju en helt ny arena där uppe som också tillsammans med serviceplatsen skapar ju en fantastisk helhet. Där enkelt man, att se, enkelt ja, att följa. Man kan ramla in där och se hela servicen, man kan följa rallyt på storbildsskärmarna, man kan gå upp och se både VC och Historic live direkt på sträckan, men ändå vara kvar i en miljö där man ändå får vara ihop med teamen. Så att, och söndagsupplägget där man nu kan liksom gå från en sträcka som går live i TV, sista avgörande sträckan, gå direkt ner på prisutdelning och vara med där och sen se teamen fira på serviceplatsen. Alltså det är en upplevelse som vi inte haft innan, och det är ju någonting helt nytt för oss att kunna leverera det. Kommunikationer vet jag, det pratar ni mycket om för att få ut folk på sträckorna också då. Vad händer där då? Vi jobbar ju med, alltså det är svårt för oss liksom. Vi jobbar ju med en publik som är global mer eller mindre. Vi har ju folk från hela världen som kommer till oss, att vi jobbar mycket med social media för att nå ut och producera mycket material för de kanalerna. Och sen är det ju givet att vi vill få lokalpubliken komma i större grad, att fler och fler upptäcker att rally-VM och våran lilla festival är någonting man ska gå på. Så att det är en väldigt bred kommunikation. Vi jobbar mycket lokalt och regionalt, men sen jobbar vi mycket globalt också, framförallt då via våra sociala mediekanaler. Men jag tänker på det här att få ut dem till arenorna, ni bussar. Ni har ju, det är ju en jättelogistik på det här. Ja, rallybussen-konceptet har ju funnits ett tag och det växer ju. Vi har ju folk som väljer att göra det upplägget. Man kanske bokar ett hotell i Karlstad och sen sätter man sig på buss varje dag och åker ut med olika ställena, och många som har gjort det i många många år och återkommer gäster på det, och det är ett enkelt sätt, och många som kommer utifrån slipper fundera på att hitta, och också att ja, det är ju lite logistik att lösa och ta sig ut i skogen liksom. Så att använder man bussen så har man någon som hjälper en. Bror, du har varit med länge. Går det att förklara storleken på det här riktigt för den som inte har varit där ute då, eller? Nej, jag menar, jag har ju sett det här svenska rallyt och jag har alltid sagt att det här är jämt precis det största vi kan ha. Speciellt i Värmland och till och med i Sverige. Jag menar 4000 funktionärer. De är hjältar för mig och för oss i rallyvärlden. Alla. Skulle inte de ställa upp hade vi inget svenska rallyt. Och publikmässigt sett det händer det ju nyheter hela tiden. Det är Glenn nämner nu då, att allt på samma ställe. Och jag kan gå till mig själv ibland. Jag har ju varit både i Portugal och Grekland här nu de senaste VM-rallyna. Om du vill gå ut och se och känna pulsen, ja, då vill du gärna gå på serviceplatsen och gå runt och titta på bilarna. Och det är ett av de starkaste argumenten, ja, för att åka ut, alltså, för det är enkelt att få se. Precis, och så för de som är riktigt motornörda, om man säger det, då kan du se när de plockar ner fjäderben på nolltid och plockar upp bilen igen. Och jag tror det är mycket av det här som och kommer mer och mer, och att man verkligen upplever rallyt på, ja, som jag vill säga, rätt sätt. Och det här med bussarna kan man ju säga det, jag förstår dem. Jag menar, du slipper ju att få leta på parkeringsplats, du behöver inte titta på kartan, du kommer till rätt plats och säkra ställen också dessutom. Det är fantastiskt. Vi har ju en film som vi kommer visa klockan 10 varje kväll under rallyt här då, måndag till fredag. Det är den officiella VM-filmen från 1985, och då är det ju Tjoman i Mariebergsskogen. Jag är ju från den delen av stan, så att jag tycker det är jätteroligt. Men vad mycket har hänt, om vi säger, och när ni bygger arenor för det här?
för motorsporten ett rally. Ja, det är ju det är liksom lite komplicerat här för oss då, i och med att det är så stora områden, och det är klart att det vore enklare för oss om man kunde hålla sig på ett samma ställe med en rallycross eller en skidskyttearena eller en skidarena eller en hockeymatch, alltså då kan man ju ändå investera på ett samma ställe. Vi har ju utmaningen att vi är på så många ställen, alltså väldigt stort område, och vi får ju ändå investera med tunga investeringar i form av storbildsskärmar, ljud, stora VIP-anläggningar och allting, och det kostar ju enorma pengar för oss, men ändå det enda sättet för oss att hålla nivån, alltså ska vi kunna ha våra partners och ha våra locka nya kunder till oss, så måste vi bygga med stora arenaproduktioner, alltså det är så det funkar, och men det är sagt, vi har en enorm fördyring tack vare det. Det är ju fantastiskt egentligen, två VM-tävlingar Fryksdalen uppåt, om vi säger så, hur är det möjligt, är motorsportintresset så djupt rotat där uppe eller? Det är en lång kultur som har gjort att det är så. Det är ingen slump egentligen, utan det är att kulturen för det har varit så stark här så länge och kunskapen har funnits, och då har man tagit vara på det och behållit det. Och det är väl det som är också faran i att man har haft det så länge, och att man blir lite, kan man bli lite hemmablind och ta för givet. Det är många som är extremt avundsjuka på Sverige att vi har två VM överhuvudtaget, och sen att Värmland lyckas ha det är ju enormt unikt egentligen. Alltså det är inte många regioner i världen som kan stå till med att man både har rallycross-VM och ett rally-VM i samma region, och det tror jag få förstår både i Sverige och i Värmland att det är så. Så att, men det har vi och det får vi vara rädda om. Du själv var ju dina rötter där uppe också. Härligt att få hem mycket av rallyt till Torsby då. Ja, det är klart att det är både... Det måste kännas. Jo, det finns väl en glädje i det, och det skapar väl enkelhet också att man har kontakter och nätverk för både en och andra, men att det kan ju bli... Det finns alltid nackdelar med allt också, så är det. Glenn Olsson själv jobbar ena dagen och ska försöka få till sig att det finns något ställe att tanka bilen i Östmark, och nästa är ju Monte Carlo där och ja. På kasinor och vad det är ytterligheter. Så är det, men det är väl det som är skärmen också, när man kan ha ett sånt här, en sån här sysselsättning och ändå bo kvar i sin hembygd, och det tycker jag är fantastiskt. Nu med den här veckan kvar, vad är dina största förhoppningar här då? Förutom att du ska gå ut mycket rallypass och att snacket ska vara igång, är det vädret eller vad är det som du... Ja, såklart, vädret är ju alltid med i den här världen, så är det, och jag vill bara hoppas att vi får den trenden som vi ser här nu i prognosen, att det håller i sig, att vi hamnar rätt där. Men sen är det ju att det sista planeringen faller på plats, att vi får alla detaljer att funka liksom. Det är enormt mycket som ska klaffa, allt ifrån leveranser av material som ska komma i rätt tid till, ja, det är så mycket detaljer, men det är tack vare att vi har så stor organisation och så mycket duktiga människor så brukar de lösa det här på ett bra sätt, och man är alltid lika förvånad varje gång efteråt att det här funkar överhuvudtaget. Ibland är det sista minuten lösningar på en sån här världstävling. Det är det alltid. Det skulle inte vara så då, alltså när man kommer upp i en sån här storlek på ett event, när det är så mycket människor, rörelser, bara organisation i sig med så mycket människor, är en gigantisk utmaning. Men sen när den publik som vi har kommer in, den stora volym VIP-gäst vi har kommer in i ett sån liten region som Värmland är, så då blir det problem. Bland annat i och med att vi också ligger nu i en region där vi kommer att nyttja Europaväg 45 väldigt mycket, så ligger vi också framförallt under söndagen och även under torsdagen i kollision med transporter mot skidresenärer. Så att vi har gjort en extra insats i år med att kommunicera mot Branäs och mot skidanläggningar i Sälen, att vi ber dem att kommunicera med sina gäster att de ska välja alternativa vägar, för att vi vet att vi kommer få ett extremt hård belastning på 45an, och även då under söndagen kommer vi få hård belastning mot kring Branäsområdet upp mot Likenäs. Så det har vi bett att vi ska kunna samverka och även informera skidgästerna om att det pågår ett rally-VM med uppåt 200 000 besökare i området, att de tänker på vilka vägar de väljer. Mm. Och det här, tillbaka till det här du pratade om, att målgången är i Torsby då, och sen så är ju prisutdelningen i Torsby, då blir det ju, det blir ni trendbildande på, för det känns ju lite kyligt om man ska åka 7-8-9-10 mil och ha prisutdelning på ett annat ställe, utan då blir allt på samma ställe. De vinner, kanske kliver ur bilen och så, ja. Ja, det här är ju format mycket för tv, alltså ja. Det är ju tv som vill det här, och det är klart att alltså den dramat som man, alltså det som man vill få ut i tv, det är ju bilden när teamchefen kramar sin förare och gråter i tv, istället för att de gör det inne på serviceplatsen, så gör de det direkt på scen. Det är de bilderna när hela teamet samlas, när de riktiga känslorna kommer. Det är det som man vill få ut i tv.
live och att publiken kan stå där också och uppleva det. Precis som en Champions League-final i fotboll kanske. Ja. Och det är ju det vi kan göra med det här upplägget, att vi kommer kunna lösa det här liksom. Och det är det som alla är så spända inför nu, att promotorn säger ju att det här har vi gått och väntat på i alla år liksom, att vi ska kunna få sånt här upplägg, och så de är ju väldigt förväntansfulla för hur TV kan bli kring det här. Vem vinner då? Det är alltid svårt, men att det är ju väldigt enkelt att säga att Orsé vinner, för att han har en otrolig känsla för det här, och han har visat att han kan köra svenska rally tidigare, och sen så gissar jag att han har valt en bil som han tror är snabbast också, så att för mig är han ju en lågoddsare här såklart. Sen är det ju så att alla har nya bilar, ingen vet hur det funkar på riktigt egentligen, de har hunnit testa väldigt lite och allting kan hända. Det kan hända att en Ford står still också någonstans i ett dike och de missbedömer vad bilen kan och inte kan göra, så att det är så öppet, så att men Fördel och sker, säger du? Det är fördel och sker. Sen tror jag att Citroën visar ju att de kan köra fort i Monte. Vad säger du, ja, jag säger som Glenn egentligen då, men vi såg ju här Neuville, Honai i Monte Carlo. Han ledde ju så länge som allt funkade bra. Visar att han kan köra fort. Det gjorde han även förra året här. Sen kan man ju säga då, Otto Tanak åkte också väldigt, väldigt fort. Han kan också åka snö, så att man kan ju hoppas. Sen får vi inte glömma, tycker jag, vår Mats Östberg från Norge, som inte har åkt en tävling i den här bilen nu, men vi skulle ju kunna hoppas att det blir någon norrman till exempel, för vi har ju ingen svensk vi kan hoppas på tyvärr. Ja, men vem säger du? Vem har du som första? Jag säger Tanak då. Okej. Okay. Bryta mönstret lite. Mm. Mm. Han åker också en Ford då i för sig. Sen vet vi ju Latvala. De lyckas ju väldigt bra. Toyota är på gång och de har inte kommit för att åka ett år, utan de har kommit att åka många år. Så det blir mycket spännande framöver. Ja, vi sitter ju på Toyota Motortram Voxnäs här, och Toyota Promotion Team kommer att komma hit den 9 i andra. Det är ju torsdagen. Och du kan vinna VM-biljetter då till depån där, VIP-biljetter. Men du startar på Färjestadtravet då. På torsdag, ja. Ja, på den första sträckan. Vad tänker du där? Det är ju starten på alltihopa det. Ja, det är ju alltid lika. Och då blir ni in Karlstad lite grann i det här. Ja, nej, men alltså jag tycker den mäktigaste känslan för mig personligen, det är ju när man går halvtimman före första starten där på Färjestad innan allting brakar loss. Man ser liksom mycket publik, det kommer in. Det är den här förväntan att tävlingen ska börja, går över till att den har börjat. Det är liksom ett litet magiskt ögonblick. Det är mycket pirr i magen då när man ska se att allting ramlar på plats och att det väl börjar. För sen när tävlingen har börjat, då är det en maskin som pågår. Då är det nästan ostoppbart vad som händer, för då är organisationen igång. Alla jobbar för att lösa problem. Så att den här sista halvtimmen, timmen innan tävlingen började, den är väldigt speciell. Jan Olsson, VD Svenska Rallyt. Stort tack för att du tog dig tid och kom hit. Tack. Och till andra, ni fortsätter väl att titta på Glimt TV och följer oss väl naturligtvis på sociala medier, Facebook och Instagram. Ha en bra fortsättning på dagen. Glimt Sports rallyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Voxnäs-macken, i samarbete med rabattchecken Voxnäs. Viking bärningstjänst, Skogals Folkets hus, LJ Trim, Karlstad Plåt och Lack, Ramirent och Autoexperten.